Vi går utrikes igen. Det ska handla om vädret. Ja, inte jordbävningen i Mexico City den här gången. Den rapporterar vi om nyheterna hela halv, utan om orkanen Maria. Den klass 5 klassade orkanen Maria som nu ska dra in över Jungfruöarna och Puerto Rico i Karibien. Den kraftigaste orkanen någonsin över det här området, säger man. Det är det. Den är extremt kraftig och nu har man ju gått ut med att den eventuellt i den 5-gradiga skalan kommer att höjas också. Oj. Och vi pratar om vindar 75 meter per sekund, men det är medelvinden. Vi får inte glömma bort att det är extremt kraftiga vindbyar som uppstår när den här drar fram också. Det här är läget just nu. Den ligger precis utanför Puerto Rico och väntas in ungefär mellan 6 och 8 ikväll. Och då kan man också titta på hur det snurrar runt den här. Det blir extremt hårda pålandsvindar när den här drar in över Puerto Rico. Och sen kommer den tangera Haiti och sen är utvecklingen lite osäker. Vi stannar kvar här då. Vad kan komma att hända? När den drar in över Puerto Rico, nu ska man också ha i huvudet att när den här... När Irma drog in, då satt ju allting fast från början och sen blåste allting bort. Nu är allting löst på hela ön. Det är bråt över hela ön. Och med de här vindhastigheterna så är den här dödlig när den kommer in. Och om man tittar också hur Puerto Rico ser ut så bor de flesta människorna i den övre änden. Om vi snurrar igång den här igen så kan man se att det är liksom i den övre änden där de kraftigaste vindarna drar in som människorna finns också. Nu har ju förhoppningsvis enormt många tagit skydd också. Och vi vet ännu inte om den kommer nå amerikansk fastland än. Nej, det är osäkert för det är ett par dagar framåt. Men Puerto Rico ikväll med förödande konsekvenser. Och här är kategori 5-orkanerna då över 70 meter per sekund. Men vi har vindbyar nu på 90 meter per sekund. Skrämmande utveckling. Tack snälla Madeleine.